Då har jag glädjen att få presentera eftermiddagens talare, och det är pastor Simon Holst från Skövde, församlingen Betel. Ja, ska vi ge honom en jätteapplåd? Jag tror du kommer uppskatta den eftermiddagen. Simon har varit här flera gånger här på Livets Ord och har alltid något härligt och härligt att ge. Så att, låt oss välkomna honom igen med en varm applåd här. Jag känner att vi kanske behöver bara ställa oss upp i 2 sekunder och så får du ge kanske 4 personer en high five, en helig kyss, klapp, famtag eller något annat. Kanske shalom eller hallå eller någonting annat. Så får du hitta din plats sen också, så ska vi orka med en liten stund till. Men tack för möjligheten. Jag vet inte om det är nu den här liksom rymdskeppet ska komma upp här ur golvet. Eller? Det är på gång här. Underbart. Jag vill bara säga någonting om den här tidningen. Jag har på mitt hjärta... Ja, nu kommer den. Det är otroligt att få se detta live. Alltså. Ska nästan, man skulle vilja... Ja, ställ på det. Nej, men jag har stort hjärta för Israel. Och inte minst att få ge det vidare till en ny generation. Jag älskar att få tala om Israel på möten som den här. Jag gissar att många av er är redan tämligen frälsta i ämnet. Och att få ta det till människor, till unga människor, till sociala medier, till poddar... Och det är det som jag har fått ägna en del av min pastortjänst i de sista åren. Så jag upplevde att Gud la det på mitt hjärta att inte bara ha det för mig själv, utan få vara en publikröst och få stå upp för Israel, tala gott om Israel och försöka ge argument och försöka ge bakgrund, kontext i varför det finns goda skäl att helt enkelt vara på Israels sida som en part för fred i Mellanöstern. Vare sig du är kristen eller inte. Och som kristen att det borde vara självklart att stå bakom Israel som nation och judarna som folk. Och jag var väldigt glad att få vara med och jobba med den här tidningen lite extra. Och 12 stycken fantastiskt bra artiklar hoppas du vill plocka med dig. Jag tror att du får en, om du inte orkar läsa 3 böcker eller 4 böcker. Så läser du de här 12 artiklarna så får du, tror jag, en bra grund att stå på. En av de viktigaste artiklarna i den här som jag tycker är den som Ulf Kahn, som jag vet en vän till Livets Ord som har varit här och tidigare ledare för Förenade Israels samlingen. Nu jobbar han med MIF, med Israel för fred. Han skrev en artikel här att så kan kristna stötta judar i Sverige. Och jag försökte med Ulfs hjälp att få tag på någon ung jude i Sverige som skulle vilja skriva en artikel på det här ämnet i tidningen. Och jag ska inte säga att vi frågar jättemånga, men några stycken. Men det var en viss skepsis kring varför ska jag skriva någonting i en kristet magasin. Det där verkar lite udda, jag har nog lite för mycket att göra. Och till slut, jag ska inte säga till slut, det var inget dolt alternativ. Men Ulf känner många redan, många har hört hans röst. Men han skriver en otroligt viktig artikel om hur vi kan stötta judar utifrån att vi är kristna. Och mitt enkla budskap idag är detta, att det judiska folket behöver sina kristna syskon. Det judiska folket behöver sina kristna syskon. Och det är det jag skulle vilja dela med dig av utifrån kanske ett lite annorlunda perspektiv. Men, och om du plockar upp den här tidningen kan du läsa om Ulfs tips om vad som skulle vara betydelsefullt för honom och de andra svenska judarna att få höra. Många av dem har ingen aning om att kristna står upp för. De kanske läste artiklarna om hur kyrkomötet 2021 beslutades för att utreda huruvida Israel var en apartheidstat eller inte. Och det är deras bild av vad kyrkan är, eller de läser om andra saker. Så jag tror vi har ett jobb att göra där. Att sträcka oss ut, att bygga relationer. Så tacksamma för att få lyssna till Jair Levi och hans bror här. Och bara få knyta an och få stå tillsammans utifrån vårt gemensamma ursprung verkligen. Jag ska läsa en inte superuppmuntrande vers, men jag ska läsa den av en särskild anledning, nämligen från psalm 74, vers 7-8. Och jag ska förklara varför jag har valt just den här versen lite senare. Det står så här, psalm 74, vers 7-8. De satte eld på din helgedom och vanhelgade ditt namns boning ända till grunden.
De sa i sina hjärtan, vi ska kuva dem fullständigt. Alla Guds mötesplatser brände de ner i landet. I november 1938 så läste teologen Dietrich Bonhoeffer just de här verserna under sin dagliga bibelläsning. För den som inte vet vem Dietrich Bonhoeffer är, så får du en bild på honom. Men han föddes in i en prominent intellektuell tysk familj 1906. Och hans far var en av landets främsta psykiatriker och neuroläkare. Och något förvånande var det därför att Dietrich valde teologi som sitt huvudämne. Och redan när han var 21 år gammal doktorerade han i teologi. Det är ganska imponerande. Jag har inga studiepoäng att skryta med, men han doktorerade när han var 21 år gammal. Han blev en av 1900-talets viktigaste teologer, eller viktiga teologer, som också för alltid lyfts fram som en hjälte på grund av sitt uthålliga motstånd mot nazisterna, mot Hitler, mot nazifieringen av den tyska kyrkan. Han blev en av ledarna för det som kommer kallas för den bekännande kyrkan, som ville hålla kyrkan fri från nazistisk ideologi och som inte ville köpa det man nu sa att Jesus i själva verket var en blond arier som man började undervisa i den tyska nazitrogna kyrkan under nazistregimen. Han hade alla möjligheter att sticka. Faktum är att han bodde i USA under en tid och kunde ha valt att stanna kvar där, men när det började hetta till så kände han att Gud la på hans hjärta, jag måste tillbaka till Tyskland, jag måste vara där. Så han åker tillbaka och befinner sig i Tyskland hela vägen fram till sin död då, trots sitt stora motstånd och kritik mot Hitler och nazisterna. Och trots att han i grund och botten var en pacifist som inte ville ta till vapen för att, så att säga, vinna seger, så anslöt han sig till slut till komplotten att avsätta Hitler, om möjligt och om nödvändigt döda honom. För detta så fick han spendera sina sista år i tyst fängelse innan han avrättades genom hängning bara några få veckor innan andra världskrigets slut i koncentrationslägret Flossenberg. När Bonhoeffer läste psalm 74 så skrev han ett datum i marginalen jämte vers 8. I den här bibelversen, jag har faktiskt en bild ifrån hans egen bibel och här så, vi kan slänga upp den, så skriver han, bredvid vers 8 skriver han 9.11.38. 9 november 1938. Och anledningen till att han skriver det är för att det är datumet som markerar kristallnatten. Då det oundvikliga skedde, efter 5 års uppbyggnad sedan Hitler tog makten 1933, och började med diskriminerande lagar från dag ett, de fruktansvärda Nürnberglagarna 1935. Och man bara visste, och judarna hoppades ju, nu kan det inte bli värre. Snart lugnar det sig, snart sansar de sig, snart så kommer liksom Hitler att avsätta, snart så kommer de andra europeiska länderna i väst och så vidare att sätta stopp för de här galenskaperna. Men de hade ingen aning om att detta var inte ens början på det hemska som skulle hända. Och 1938 så fick till slut Goebbels och Hitler den där gnistan som de hade väntat på. Nämligen det att Herschel Grünspan, en ung tysk jude som var frustrerad och var flykting i Paris. Han hörde om sin familjs hemska situation som icke-statslösa judar i Tyskland. Och därför så bestämdes för att hämnas. Han gick till ambassaden i Paris. Han tog med sig en pistol, han bad dem träffa ambassadören. Istället fick han träffa ambassadrådet Ernst von Rath. Och så när han kom in där så sköt han 3-4 skott, varav ett och träffade honom svårt i magen. Ett par dagar senare så avled Ernst von Rath av sviterna av det här hemska dådet, illdådet av en ung, frustrerad tysk jude. Som gjorde någonting som aldrig accepterat, att döda en oskyldig i vredesmod. Men det här använde Goebbels och Hitler. De hade väntat på gnistan och de satt tillsammans i München. Och så sa de, nu är det dags. Nu ska vi släppa loss. Nu har vi fått vår ursäkt. Nu ska vi släppa lös brunskjortorna här, fascisterna.
och de börjar ringa telefonerna ut till alla lokalavdelningar. Och redan samma kväll, den 9 november, så började butiker förstöras, synagoger brännas, människor misshandlas, dödas, kvinnor våldtas. Och ett dygn senare, på kvällen den 10 november, så skulle man börja summera. Då ringde Goebbels och sa att nu avbryter vi. Man hade sagt till poliser och brandmän att stå vid sidan. Avbryt inte. Och om det inte är så att det riskerar att bränna tyska fastigheter, då ska ni släcka bränderna. Men är det bara judiska fastigheter ska ni inte göra någonting. Om det är judar som råkar illa ut så ska ni inte avbryta. 10 november så summerar man skadorna. Över 300 synagogor hade bränts ner i Tyskland bara. Över 7500 tyska butiker, judiska butiker och hem hade förstörts, rånats, vandaliserats. I Wien så förstördes 20 av stadens 21 synagogor. Man vet inte exakt hur många som dödades direkt av tyskarna, av fascisterna, och hur många som begick självmord. Men hundratals dog under det här hemska dygnet. 30 000 judiska män skickades direkt till koncentrationsläger. Kvinnor våldtogs. De enda tyskarna som dömdes efter kristallnatten var de som hade våldtagit judiska kvinnor, för de hade brutit mot raslagarna från Nürnberg 1935. Det dröjde någon dag innan Bonhoeffer fick veta vad som skedde. Han var nämligen på resa i Pommern i dagens Polen, där de hade upprättat sin underjordiska pastorsutbildning i Finkenwalde. Och han var på väg dit för att undervisa på den här bibelskolan, eller pastorsutbildningen. Någon dag senare så fick han veta om detta. Han hörde om de här hemska händelserna och han började diskutera med några av studenterna på Finkenwalde. Och flera utav dem började tala om att alla var upprörda över det som hade hänt. Ingen accepterade det. Alla tyckte att det var hemskt, att det var fruktansvärt. Men flera av studenterna började föra på tal att kan det inte ändå vara så att orsaken till detta är den förbannelse som vilar över judarna? Vilken förbannelse då? Jo, från att de ju förnekade, förkastade Jesus. Det är hemskt det som sker. Och Bonhoeffer visste ju att ingen av dem var antisemiter eller hatade judar. Men de var så impregnerade, de var så indoktrinerade med det som kyrkan hade undervisat i nästan 2000 år. Om hur det judiska folket var Kristusmördarna som för evigt förtjänade. Antingen fick skylla sig själva helt enkelt. Eller som rent av förtjänade att straffas med våld, vilket ofta gjordes. Så också på kristallnatten. Dietrich Bonhoeffer blev upprörd över vad han hörde och började motbevisa dem och argumentera emot och säga att nej, så är det absolut inte. Det finns ingen som förbannelse. Det där har vi fått om bakfoten. Men det där samtalet pågick. Någon dag senare eller samma dag så läste han just psalm 74. Något av det viktigaste för Bonhoeffer på den här bibelskolan, det var att han införde att varje dag skulle de läsa Bibeln i flera timmar. Meditera över Bibeln. Och han gick och mediterade över psalm 74. Och så upplevde han hur Gud talade till honom som ett Guds tilltal. Om att det där har att göra med vad som har skett. Han strök under, vi kan slänga upp den här bilden igen. Han strök under just de här meningen. Se förbrännen alla hauser Gottes im lande. De har bränt alla Guds hus i landet. Och han tänkte på de här synagogerna som de hade bränt ner. Eberhard Bethge, en av Bonhoeffers närmaste vänner, som också skrev en över 1000 sidor lång biografi över Bonhoeffers liv, sa att det var enda gången han skrev ett datum i sin bibel. Han strök under och han gjorde mycket saker, men han ville aldrig blanda ihop samtida händelser med Guds ord, förutom när det kom till 9 november 38. Han upplevde de där dagarna hur Gud talade till honom. Och kyrkan i Tyskland. Det var inte som att han där och då liksom vaknade upp. Han hade länge haft en övertygelse. Han hade länge stått upp för judarna. Länge ifrågasatt Hitler. Men här så blev det förnyat, fördjupat. När han såg den fruktansvärda vrede som Hitler släppte lös över det judiska folket i Tyskland. Han såg. När han mediterade förstod han att de synagogor som bränts ner var Guds egna. Och han så tydligt såg kopplingen att lyfta sin hand mot judarna var att lyfta sin hand mot Gud själv.
Nazisterna attackerade Gud genom att attackera hans folk. Tysklands judar var inte bara inte Guds fiender, de var hans älskade barn. Bokstavligt berättar en uppenbarelse för honom. Som sagt, även om han tidigare hade kritiserat nazisternas hållning öppet och från sin egen familj, så fick han med sig värderingar som gjorde att han, det spelar ingen roll om det var en konverterad jude eller om det var en jude som höll fast vid liksom den judiska tron och praktiken. Han liksom behandlade dem precis som andra. Och hans teologi byggde på en harmoniering mellan judar och kristna, mellan det gamla testamentet och nya testamentet. Och när han såg på evangeliet så såg han ett hopp, en vision om ett upprättat Tyskland och om en försoning mellan judar och kristna. Utifrån att vi ska älska vår nästa som oss själva, så skulle judarna omfamnas som bröder och som förbundets barn. De följande veckorna bar han med sig detta, och så 20 november så skickade han ut ett brev till Finkenwaldes krets, och Bonhoeffers brev, de fick stor spridning och skickades också ut över världen, varför vi kan få veta ganska mycket om hans liv. Han reflekterade detta, och för att verkligen få fram sin poäng så la han till några bibelställen, och så skrev han så här i början på sitt brev, att på sistone har jag tänkt en hel del på psalm 74, Zakaria 2:8, Romarbrevet 9:4 och 11:11-15. Detta leder oss till verkligt uppriktig bön. Jag tänkte att jag ska läsa de här biblarna med er den här eftermiddagen. Zakaria, vi har redan läst psalm 74, vers 7-8, men i Zakaria 2, vers 8 står det så här. I en kontext av där Gud talar om dotter Sion, om sitt folk, judarna, som har blivit bortförda till hedna folk, så står det så här. Så säger Herren Sebaot, han som för sin härlighet skulle ha sänt mig till hedna folken som har plundrat er. Den som rör vid er, rör vid hans ögonsten. Den som rör vid er, rör vid hans ögonsten. På engelska finns det här vackra uttrycket, the apple of his eye. Att det judiska folket är Guds ögonsten som han älskar dyrbart. Och det som Bonhoeffer såg var att attackera, röra det judiska folket, är att röra vid Guds ögonsten. Vidare Romarbrevet 9, vers 4-5, så skriver Paulus i sina berömda kapitel som vi alla borde egentligen studera. Det finns inga viktigare kapitel i Bibeln för att förstå judisk-kristna relationer, hur vi ska leva tillsammans, hedningar och judar, sida vid sida, samma Messias, samma Gud. Och i Romarbrevet 9-11 så undervisar Paulus om detta, på ett sätt som både har feltolkats men också ger oss mycket vishet och kunskap i detta. Och det står så här i Romarbrevet 9, vers 4-5. Om då Israels folk. De är israeliter. De har barnaskapet och härligheten, förbunden och lagen, tempelgudstjänsten och löftena. För oss karismatiker som älskar att säga att lagen är förbi och nu är liksom, lever vi i nåden. Jo, men löften är deras också. Förbunden är deras också. De har fäderna, och från dem har Kristus kommit som människa. Han som är över allting, Gud välsignade evighet. Amen. Allt i vår tro har vi att tacka det judiska folket för. Ja, men har vi inte att tacka Jesus för det? Jo, men vad var han? Han var jude. Han växte upp i en judisk familj, han följde judiska seder, han levde som en jude, han undervisade som en rabbi, och han dog som en jude, han uppstod som en jude. Allt vi har att tacka Gud för i den kristna tron har vi judarna att tacka för. Som utstod tusentals år av svårigheter, prövningar, för att föra fram, ända från Abraham fram till Kristus, genom vilken alla jordens folk skulle bli välsignade. Det har skett genom Kristus. Och även om Ulf Kahn ännu inte, ska jag säga, om du sitter på detta Ulf, du vet, vi kan skoja lite om detta, men ännu inte kanske fullt ut liksom tänker att Jesus är hans Messias, så tänker han att, men vi tänker ju så om första Mosebok 12, att ja, men det där handlar väl om Jesus. Genom honom har ju faktiskt så många över världen blivit välsignade.
Och som Ulf brukar skämtsamt säga, det är att när Messias kommer så ska vi fråga honom: är du här för första eller andra gången? Så att det är bra, vi måste kunna skratta lite åt det också. Du vet att judiska folket är våra fäder och mödrar. Vad säger det femte budet? Jo, det säger att vi ska hedra din far och din mor på det att det går dig väl och du ska leva länge. Det enda budet som har ett löfte med sig. Vad har kyrkan gjort mot sina judiska fäder genom historien? Det är fruktansvärt, det är mörkt. Alltså jag känner ju, en stor del av mitt engagemang, det är inte att jag tror att jag kommer förändra världen, inte att jag tror att jag kommer att liksom göra jättestor skillnad i massa människors liv, utan det är att jag känner ju att vi alla, inte minst ledare i Guds församling, bär på en kollektiv skuld gentemot hur vi har behandlat judarna genom historien. Allt från det andra århundradet, när vi började skilja på judekristna, hednakristna. När vi började mynta den här myten om Kristusmördaren, redan Miltos av Sardes, en biskop, predikade om detta år 135. Samma år som Bar Kokhba-upproret för övrigt slogs ner. Så vi har inte gjort det, vi har inte hedrat det här särskilt väl. Till slut så, istället har vi då tvingat judar att överge sin judiska tro, sin judiska identitet, för att bli kristna och komma med i juden Jesus kyrka. Det är så om bakfoten så att jag vet inte riktigt hur vi har fått till det. Idag finns det en rörelse. Idag finns det en rörelse, de sista 100 åren ungefär, som Göran Lennartsson bland annat, som är med och skriver också i den här tidningen. En av judarna som också skriver en fantastisk artikel. Tala om den här rörelsen där judar upptäcker att vi behöver inte överge vår judiska identitet för att upptäcka Jesus. Vi behöver helt enkelt bara acceptera honom, ta emot honom som Messias i våra liv. Så kan du fortsätta leva precis som Petrus, precis som Paulus, precis som alla lärjungarna, precis som alla 3000 som blev döpta på pingstdagen i Jerusalem. Fortsätta leva som judar, hålla sabbaten, äta kosher, fira högtiderna, liksom allt de här, alla de här sakerna. Du behöver inte överge det. Du kan hålla kvar vid det och så kan du få ta emot och se genom skrifterna att Jesus är den utlovade Messias. Och det finns en rörelse också där ortodoxa kristna inte längre liksom rakt av utesluter alla som tror att Jesus är Messias. Eftersom att det är någonting nytt som sker i vår tid och någonting vi ska tacka Gud för. Till slut så skrev Bonhoeffer om Romarbrevet 11:11-15. Där står det så här: jag frågar nu, de har väl inte snubblat för att de skulle falla? Naturligtvis har judiska folket snubblat, begått misstag, men inte för att de ska falla permanent. Verkligen inte. Men genom deras fall har frälsningen kommit till hedningarna för att väcka deras avund. Och om deras fall innebar rikedom för världen, deras fåtalighet rikedom för hedningarna, hur mycket mer ska då inte deras fulla antal bli det? Till er hedningar säger jag, som hedningars apostel sätter jag mitt ämbete högt, i hopp om att väcka mina landsmäns avund och frälsa några av dem. För om deras förkastelse innebar världens försoning, vad ska då deras upptagande innebära om inte liv från det döda? Vi ska inte, som grenen som har ympats in i det sanna olivträdet, ska vi inte förhäva oss över roten. Utan vi ska hedra roten, vi ska hedra våra fäder. Och vi var tänkt att bli någonting som väcker avund genom våran kärlek till Gud, genom våran överlåtelse till honom, genom våran passion för hans ord, så kan vi få väcka någonting gott, en väldoft för det judiska folket. Tyvärr har vi gjort mycket annat än det. Som ni förstår så var det här ett ganska provocerande budskap att predika 1938 i Tyskland som en luthersk teolog. Bonhoeffer använde judas ord, Davids, Zakarias och Paulus, för att få fram poängen att judarna är Guds folk. Och Bonhoeffer menar att den ondska som riktades mot judarna ytterst sett riktades mot Gud själv. Och för Bonhoeffer att göra detta ställningstagande var extremt ovanligt. Men han förstod att Gud hade talat till honom den här morgonen. En av hans vänner, Hans Werner Jensen, menar att Bonhoeffers medvetenhet om vad judarna upplevde under kristallnatten, det väckte honom i att bli driven av en djup inre rastlöshet, en helig vrede.
Och det finns vissa forskare som menar att det var just judarnas situation som blev droppen som fick honom att till slut gå med i konspirationen för att mörda Hitler. Bonhoeffer menar att de kristna som inte var beredda att ljuga för Gestapo för att rädda judar, de var precis som prästen i berättelsen om den barmhärtige samariten som såg den skadade mannen vid sidan och istället för att gå fram och hjälpa valde att gå till andra sidan vägen, titta åt sidan och gå vidare på sin väg. Faktum är att Bonhoeffer själv i det som kallas för Operation 7, de riskerade sitt eget liv för att med nazisterna tillåtelse få rätten att rädda till slut uppemot 14 judar ut i Tyskland till Schweiz för att där vittna om hur väl nazisterna behandlade dem. Naturligtvis var det inte det de skulle göra, men det var på det sättet Bonhoeffer och andra fick tillåtelse att göra detta. Så de riskerade sina liv för att rädda kanske inte 100 000 men om möjligt 14 personer. 9 november 1938 skakade om Bonhoeffer för resten av hans liv. Den 7 oktober 2023 då skulle jag ha en vigsel för ett par som har kommit, den ena har blivit döpt i kyrkan och en fantastisk dag naturligtvis för dem. På förmiddagen fick jag ett sms från just Ulf Kahn och han skrev att följer du händelserna av det fruktansvärda som händer. Och han skrev också att vi drar igång en nödinsamling här nu från Kirna Yesod, alltså Förenade Israelsamlingen. Med anledning av de hemska händelserna som ju ännu ingen visste omfattningen av. Jag sa jag har fullt upp med vigsel, men jag ska prata med Martin här, min kollega, och vi ska se om vi kan göra någonting. Men när vi förstod lite grann vad som var på gång så var vi med. Och några dagar senare fick vi skicka över 85 000 kronor till Förenade Israelsamlingen för att nödhjälp till terroroffren. Veckorna som följde blev jag som så många andra, säkert flera av er, helt uppslukad av händelseförloppet. I det som skulle visa sig vara den blodigaste dagen i hela den moderna Israels historia. Och de har sett många blodiga dagar. 7 oktober, terrorattentatet, det är den tredje dödligaste terrorattacken sedan 1970. Det är den dödligaste attacken om man ser per capita. Alltså vilken impact får det på samhället där det sker? Det finns vi har en diagram här. Jag vill bara visa för er. Alltså per 10 000 israeliska medborgare, per 10 000 så mördades 1,19 personer i Israel. Och ni ser längst uppe 7 oktober nästa är Tikrit-attacken i Irak som var nere på under 0,5. Alltså 1,19 personer per 10 000 invånare i Israel mördades den 7 oktober. Hur många bor det i Uppsala? Är det 200 000? 200 000 betyder att ungefär 25 personer skulle ha mördats här i Uppsala. Hur skulle det påverka en stad som Uppsala? Det här är motsvarande att 40 till 50 000 amerikaner skulle missa sina liv den 11 september. Vad hade omvärldens reaktion varit om 40 till 50 000 amerikaner hade dödats den 11 september? Det här innebär att mer eller mindre varenda israel känner någon direkt eller indirekt som drabbades. Vad gör det med det samhälle? Minns hur det var när Estonia inträffade 1994? När tsunamivågen 2005? Hur påverkade det oss som samhälle? Trots att ration var mycket, mycket lägre på antalet som dog. Och där det, istället för en blodig terrorattack så var det naturkatastrofer. Inte sedan andra världskriget har så många judar missat liv under en och samma dag. Men denna gång i deras eget hemland där detta aldrig skulle kunna ske. Där tilltron till en av världens främsta arméer, som vi fått höra first hand här idag, har gjort att men det kommer aldrig kunna ske här i vårt eget land. Man har sagt never again. Men det skedde, det som ingen trodde skulle kunna ske. Och när det här hände så blev jag påminn om Eric Metaxas briljanta biografi över Dietrich Bonhoeffers liv som jag hade läst eller lyssnat till bara en liten tid tidigare. Hans reaktion efter kristallnatten var ingen isolerad händelse, utan det byggde på en inre övertygelse som han bar.
att det är min plikt att stå upp för det judiska folket, och nu mer än någonsin behöver de det. När det kostar kanske som allra mest, så behöver de våran röst som allra mest. Det hade ett pris att stå upp för judarna i Europa 1938. Det har ett pris att stå upp för judarna i Europa 2024. Visst var vi många som var ovana vid att se det enade stödet direkt efter 7 oktober, där samtliga politiker fördömde Hamas och stod på Israels sida och liksom upprepade som ett mantra till en början Israels rätt att försvara sig och ge respons på detta. Men som vi alla vet så har det vänts, minst sagt vänt, och än en gång får vi bevittna en massiv demonisering, delegitimisering och dubbelstandard gentemot Israel om man jämför med alla andra världens länder. Allt detta är signifikativt för vår tids antisemitism som kamoufleras som antisionism. Gång på gång hör man, jag är inte antisemit, jag är antisionist. Jag är antisionist, ner med sig, krossa sionismen. Krossa sionismen. Det här är saker som är helt okej. Mer eller mindre att säga. Och vi alla hört det till leda. From the river to the sea, Palestine will be free. Vad detta är en delegitimisering av staten Israel. Att Israel har inte rätt att existera. Vad är sionismen? Grunddefinitionen av sionism, det kan vara bra att skriva gärna ner det. Det är judars rätt att bo i sitt historiska hemland. Det är sionism. Och den som inte är sionist är antisemit. Enligt den bemärkelsen. Det finns extrema sionister som jag tar avstånd ifrån. Precis som det finns extrema grupper i vårt eget land och i många andra länder. Men sionism handlar om i grund och botten judars rätt att bo i sitt historiska hemland. Utifrån den benämningen borde vi alla kalla oss sionister. Även om jag fattar att det kanske inte är det smartaste att öppna middagen med på after work. Men, eller så är det. Kanske blir ett jättespännande samtal, vad vet jag. För det som ifrågasätts nu är inte längre att vi ska tillbaka till 1967 års gränser, utan det talas om 75 eller 80 års ockupation. Alltså man ifrågasätter hela Israels existensberättigande med det här språket. Alltså en delegitimisering. Israel har inte rätt att finnas. De kan väl ta sitt andra pass och åka hem till sina hemländer. Ja, men what about de 850 000 judar med sina barn och barnbarn och barnbarns barn som kom från de arabiska länderna efter 1948? Var ska de ta vägen? De miljonerna Mizrahi-judar som inte är välkomna i vare sig Irak, Iran, Egypten, Libanon. Där det bara finns, i några av de här länderna finns det inga judar kvar. Där de har bott ända sedan bortförandet i Babylon 586 före Kristus. Det har funnits judar i de områdena över 2500 år. Och nu kan vi räkna på händerna antalet judar som finns kvar i den arabiska världen. Ändå är det Israel som anklagas för folkmord med sina 2 miljoner arabiska israeler. Det är legitimisering. Demoniseringen hör vi hela tiden i termer av folkmord, apartheid och så vidare. Vi hör de här sakerna så ofta, och vi hör det från finare och finare instanser, från FN-håll, från andra nationer, från Sydafrika, från politiker, från alla möjliga. Att vi till slut, liksom, vi hör det med sådan upprepning att vi till slut liksom snurrar bort oss. Vad är det egentligen som sker här? Men trots det så finns det inte något annat modernt krig som är i närheten av en så låg ratio av antalet dödade kombatanter och civila offer. De civila offren är fruktansvärda. Det är hemskt att se föräldrar som tvingas bära sina livlösa barns kroppar. Det är fruktansvärt, det är krig. Krig är hemskt, krig har egentligen inga vinnare. Och visst kan vi ha olika syn på krig, men det finns tillfällen där krig ibland är den enda utvägen. Jag säger inte det för att försvara Israels strategi, deras taktik. Men jag säger bara att vi måste förstå att det finns ingen annat modernt krig som har så låg ratio av antal döda kombatanter och civila. Ungefär, det är svårt att säga exakt, men kanske 1-3. 1 kombatant, 3 civila. Det vanliga moderna kriget är 1 kombatant, 9 civila.
Det finns ingen annan modern armé som gör så mycket för att undvika civila offer. Trots det blir det jättemånga civila offer. Varför då? För att vi har en terrororganisation som i 20 års tid har förskansat sig under tätbefolkade bostäder, områden, skolor, moskéer, sjukhus. Det har varit deras taktik. Därför ser vi så många civila dödsoffer. Inte för att Israel försöker utföra folkmord i Gaza. Tro mig, de hade kunnat om de hade velat, men de vill inte det. Med det sagt så är det en humanitär katastrof, och jag lider när jag tänker på det hat som växer nu i unga arabiska barn, i unga judiska barn, där man lär sig att hata varandra ännu mer. Och låt oss be om försoning. Låt oss be om fred. Låt oss be, låt oss stå på människors sida som vill tala väl om både araber, palestinier, judar. Som vill se en framtid i samförstånd. Låt oss stötta de ledare som finns i de här, både de palestinska områdena och Israel. Som inte vill demonisera den andra, utan som vill verka för en ljusare framtid. Det är också vår roll som kyrka. Jag tror inte att vi behöver liksom vi behöver inte tala för israelisk politik. Vi behöver kritisera den i vissa fall. Jag personligen har en hel del att invända mot Netanyahu och hans faktiskt ganska högerextrema regering. Inte minst vad de höll på med innan den 7 oktober. Jag har en hel del att invända mot vissa bosättare beter sig inne på Västbanken, eller det som vi känner som Judén och Samarien. Där de diskriminerar och attackerar palestinier. Av vilka skäl de än har så beter de sig på ett sätt som inte är okej och som behöver lagföras. Jag är den första att säga det. Men det är, ibland så fastnar vi så i detaljerna att vi glömmer de stora frågorna. Vi har en terrororganisation vars uttalade mål är att förgöra staten Israel. Och som är uppbackade av Iran, som vi hörde tidigare. Och 70 miliser vars flagga säger precis vad de vill göra. Dör åt Amerika, dör åt Israel, död alla judar, lev islam, typ något sånt. Står på 70s flaggor. Så du behöver inte leta särskilt långt på Google innan du förstår vad deras mål är. Jag vill bara säga det att likadant som vi stöttade terrorns offer, så var vi också med tidigt under krigets lopp och försökt hålla kontakt med personer som har kontakt med de kristna inne i Gaza. Som var ungefär 1000 stycken kvar vid krigets inlopp. Vi har skickat pengar också till dem för att kunna köpa mat och hjälp. Att de ska kunna överleva i den här fruktansvärda situationen. Och jag tycker det är något som grep tag i mig när jag pratade med Nashat Filmon, som är ledare för bibelskapet, palestinska bibelskapet. Var att de sa att vi vill inte att de kristna ska lämna till andra länder. För vi vill inte att närvaron, ljuset och saltet, den kristna närvaron ska försvinna. Vare sig i Gaza eller Västbanken. Även de kristna palestinierna på Västbanken genomgår oerhörda prövningar. Många av dem har förlorat sina jobb. Många av dem funderar på att lämna och emigrera till andra delar av världen. Vilket gör att det som är kristendomens rötter skulle liksom berövas på sin kristna befolkning. Låt oss be att det inte sker. Låt oss be om en väckelse bland palestinier, bland judar, bland araber. När vi talar om det här med all kritik och den demonisering som sker och den dubbla standarden som Israel hålls inför, då är det bara att gå in på FN och titta hur de beskriver. Alla FNs myndigheter, alla FNs organ har ett bias som deras egna generalsekreterare pekar ut. Både Kofi Annan och flera andra har talat om hur FN själva agerar på ett orättfärdigt sätt. Gå gärna in på unwatch.org. unwatch.org, så kan du läsa själv, får du svart på vitt. Varenda år så fördöms Israel mångdubbelt. Ungefär 70% av FNs fördömande uttalanden sker årligen mot Israel enkom, och typ 30% mot alla andra världens länder. År efter år. Så där kan vi se den dubbla standarden. Det som Israels liksom kritiker misslyckas med att svara på, det är: vad skulle de ha gjort istället? Vad borde de göra?
Vad hade Sverige gjort om något liknande hade skett? Vilket ju är helt omöjligt att nästan måla upp hur det skulle kunna se ut. Vad hade Sverige gjort? Vad hade USA gjort? Vad hade Storbritannien gjort? Vad hade Frankrike gjort? Vad hade Egypten gjort om något liknande skett mot dem? Och så vidare. 1200 mördade. Över 250 gisslan. Var 130 fortfarande kvar i fångenskap. Brända, skändade kroppar. Dokumenterar sexuellt våld. Och en ondska Israel aldrig trodde att de skulle behöva erfara på nytt. Gjorde att de har känt att den här gången så kan vi inte stoppa. Och jag säger inte att jag vet inte hur det ska gå till. Hur besegrar man terrorism? Någon säger att krig mot terror föder mer terror. Jo, men förhandlingar med terror föder också mer terror. Så hur gör man? Jag vet inte, jag har inga svar på det. Men någon måste stå till svars för det som har skett. Jag kan också nämna det att den näst mest dödliga terrorattacken i Israel skedde 1978. Då dödades 38 personer. För att stoppa fredsförhandlingarna mellan Israel och Egypten. 38 personer. Nu mördades över 1200. Som sagt, jag är den första att kritisera Israel och en del av deras politik. Jag har en hel del kritik mot Sverige också, om jag ska vara helt ärlig. För att uttrycka det milt kanske. Men inte för ett ögonblick betyder det att jag inte älskar Sverige. Att jag inte står upp för Sverige. Att jag inte står upp för vår absoluta rätt att leva i trygghet och jämställdhet. Men absolut skillnad mellan den 9 november 1938 och 7 oktober 2023 är att det skillnad från de uppemot 2000 åren i förskingring så skedde detta i Israel. Där Israel inte längre behöver vänta på att någon annan med välvilja kanske kommer sätta stopp på de här övergreppen. Utan nu har de sagt att vi Israel finns för att det inte ska kunna ske igen. Och för att inte ska kunna begås ostraffat. Nu har de sagt, vi väntar inte på att någon annan kommer rädda oss. För det har de inte gjort tidigare. Bara månader innan Kristallnatten så hade Evian-konferensen hållits. Där västvärldens regenter och bland annat Amerikas president samlades. För att de insåg att judarna i Tyskland håller på att råka riktigt illa ut. Det som sker under nazisterna. Det kommer orsaka en judisk flyktingström som vi aldrig har sett tidigare. Så vad gör vi med det? Vem ska ta hand om dem? Vem ska ta emot dem? USA kanske? Storbritannien? Sverige? Svenska sändebuden sa att ja, vi kanske kan ta hand om ett fåtal, men det här måste lösas någon annanstans. USA sa samma sak. Storbritannien tog till slut emot 10 000 ensamkommande flyktingbarn, judiska flyktingbarn efter att judiska filantroper hade betalat deras regering ganska stora summor pengar. I övrigt så var det, vissa länder sa att den som kan betala $500 för att komma in. I övrigt så var alla världens länder stängda för de judiska flyktingarna 1938. Hade Evian-konferensen sett annorlunda ut så kanske rent av miljontals judiska liv hade besparats för det hemska i förintelsen. Men det fanns ingen som ställde sig upp till deras försvar. Det fanns ingen nation som sa att nock är nock, som man har sagt i Norge. Men den 7 oktober 2023 så tar de hand om sig själva, så att säga. De försvarar sig själva och har också stöd naturligtvis av en del andra länder. Men frågan är vad vi gör. Jag vill bara säga någonting om vad vi än tycker om situationen. Kriget i Gaza och Israel, det är komplicerat, det är svårt. Det är så mycket lidande att man känner att kan inte bara sluta? Kan inte bara sluta liksom vapenstillestånd? Kan inte bara lämna tillbaka flyktingarna? Kan inte allting bara återgå till det var den 6 oktober? Om världen ändå vore så enkel. Jag förstår att vi tycker olika, tänker olika, känner olika när vi möter allt det här lidandet. Men oavsett vilket så måste vi också titta på vad som sker runt om i världen. De antisemitiska hatbrotten efter den 7 oktober. Precis som Kristallnatten 1938 skedde i ett Europa som kokade av antisemitism under ytan. Så vaknade dagens judar upp till att inse att det inte mycket har förändrats. Inte mycket är bättre. Och judar, vare sig de bor i USA, i Sverige, i Norge, i Tyskland, var de än är, fick uppleva än en gång folkets hat, folkets liksom retorik och folkets djupa hat emot. Helt enkelt då Israel skulle de säga, men som tar sig uttryck i att attackera alla världens judar.
Över hela Europa har det varit rekordmånga antisemitiska hatbrott som följt på den 7 oktober. De har ofta skett runt synagogor. De har attackerat män som kommer gåendes med kippor. Eller judar som kommer bärandes en davidsstjärna. De har attackerat judar för att de är judar. De har inte gått till ambassaderna. Ulf Kahn berättade hur hans dotter hade bevittnat i Washington DC. De har pluggat hur mobbarna kom till det judiska museet för att kritisera. De gick inte till ambassaden, de gick till det judiska museet för att skandera "From the river to the sea, Palestine will be free" och "One solution, intifada revolution" och allt vad de har ropat och skrikit. Det är det judiska som attackeras än en gång. I Storbritannien i oktober så talade brittisk polis om en ökning med 1350% av antisemitiska hatbrott veckorna efter 7 oktober. Så att säga att det var över en 100% ökning av islamofobiska hatbrott. I Sverige så var det 110 anmälda hatbrott mot judar mellan 7 oktober och sista december. En ökning på 450% mot året innan. Hälften av dem skedde i syd och i väst. Malmö och Göteborg. Ett av de mest hjärtskärande exemplen berättade Christer Mattsson som är föreståndare för Segerstedtinstitutet. Han var med på ett seminarium för dagen på Almedalsveckan. Del har kanske läst artikeln som de nu har tagit bort för att inte så att säga, den här personen ska kunna identifieras. Men det var en skola där eleverna i matsalen alltid brukade sjunga för den som fyllde år. Och en dag var det en 11-årig tjejs födelsedag. Några reste sig upp och började sjunga. Var på några andra elever reste sig upp. Sluta sjung! Hon är ju en israel. Sången tystnade. Alla satte sig ner. Ingen sjöng. Den här flickan var frustrerad. Men jag kommer inte ens från Israel. Men jag kommer från ett helt annat land. Men hon fick inte höra någon sjunga. Ha den äran eller "Ja må du leva" eller vad de sjöng för någonting. För att hon var av judisk börd. På en svensk skola. Ingen lärare, ingen elev ställde sig upp och höjde sin röst. En studie utförd av det judiska centralrådet i Sverige, där man har tillfrågat 690 svenska judar, så uppger hälften av dem att de överväger att lämna Sverige. Hälften av Sveriges judar känner att vi vill inte bo här längre. Det känns inte säkert, det känns inte som att de vill ha oss här. Vad är vårt svar på det? Dietrich Bonhoeffer, det finns ett citat som ofta tillskrivs honom. Man är inte helt säker på om det är det, men många tror att det var han. Och om inte annat så representerar hans liv verkligen det här citatet som jag ska dela med er här mot slutet. "Silence in the face of evil is evil. Is itself evil. Not to speak is to speak. Not to act is to act. God will not hold us guiltless." Tystnad i möte med ondska är i sig själv ondska. Att inte tala är att tala. Att inte handla är att handla. Gud kommer inte hålla oss oskyldiga. Trots att många av Bonhoeffers lutherska bröder önskar att han just skulle hålla tyst och sitta ner, så valde Bonhoeffer att stand up and speak up för det judiska folket. Och han skulle komma att betala det yttersta priset för att han gjorde det. Inte bara därför, men bland annat därför. Han blev mördad på samma plats som judarna mördades av samma personer som mördade dem. Han kremerades där de kremerades och hans aska blandades samman med deras i brisen den där dagen i april bland granarna i Bavaria. Lukas 10, 30-37 så delar Jesus med sig om en av Bibelns mest berömda liknelser om vem som är vår nästa. En man var på väg från Jerusalem med till Jeriko och råkade ut för rövare. De slet av honom kläderna och misshandlade honom. Sen försvann de och lämnade honom där halvdöd. En präst råkade komma ner samma väg. När han fick se mannen gick han förbi. På samma sätt var det med en levit. Han kom till platsen, såg mannen och gick förbi. Men en samarier som var på resa kom också dit. När han såg mannen förbarmade han sig över honom. Vem av dessa tre tycker du var den nästa för mannen som råkade ut för rövare? Han svarade, den som visade barmhärtighet mot honom. Då sa Jesus till honom, gå du och gör som han. Ska vi stå upp tillsammans?
Gud, vi vänder oss till dig i bön. Vi tackar att vi kan be. Vi tackar att bön gör skillnad. Vi vet inte vad vi ska säga. Vi vet inte hur vi ska be. Men vi ber, Herre, att du ska bli förhärligad, Herre. Vi ber om att fler ska resa sig upp och höja sin röst, Herre, för att tala emot antisemitism var den än visar sig. Vi ber Gud om ett slut på kriget, Herre. Vi ber om ett slut på Hamas. Vi ber om att terrorledarna ska förlora inflytande. Vi ber om en framtid för det judiska folket över hela världen, men också i Israel. Vi ber om en framtid också för det palestinska folket idag, Herre, araberna. Vi ber, Herre, om en väg fram som innebär fred och samförstånd, Gud. Vi vet inte hur det kan ske, men vi vet att du förenar, och den som stiftar fred, vi får vara med och stifta fred. Vi ber om en väckelse, Gud, i Israel, i Mellanöstern, Gud, där fler och fler ska upptäcka dig som sin personliga frälsare och messias. Vi ber Jesus om ett nytt ledarskap, Gud, som inte använder konflikten för att liksom sko sig politiskt och för att låsa upp situationen, utan som använder sitt inflytande, Gud, för att leda landet och folken mot en framtid som är ljus, Herre. Vi ber Gud om en kyrka världsvid, Herre, Gud, som ställer sig tillsammans med våra syskon, det judiska folket, som hedrar våra fäder och mödrar, så att ditt namn blir ärat. Gud, vi vet att så mycket sker som vi inte förstår, Herre, men vi vill inte tröttna på att göra gott, Herre. Vi vill inte tröttna på att be om fred över Jerusalem. Vi vill inte tröttna på att säga emot när orättfärdighet sker. Herre, ge oss alla modet att i den värld vi finns i, alla kan inte göra vad den andra kan, men där vi finns, Herre, hjälp oss att säga någonting gott om Israel. Hjälp oss att göra någonting, Gud, för att vittna för de muslimer som, och människor från Mellanöstern som bär på så mycket antisemitism från sin uppväxt, Herre. Hjälp oss som kyrka, Gud, att visa en annan väg än kärlekens väg. Hjälp oss, Gud, att få tala gott om vilka du är. Få tala gott om alla folk, Herre. Låt oss se modiga, andliga ledare, modiga kristna som är en del av lösningen och inte av problemet, Herre. I Jesu namn. Amen.